snackade om den fina hemmaformen. Hur mycket hjälper det att ha vunnit tre matcher mot hemma? Hur mycket hjälper det stödet av dem? Sista tiden för att trycka på. Ja, det är sexta kraft så åker jag hela vägen ut. Stort tack! Det var ju lite svettigt som sagt. Vad tänkte du när man tryckte på och sen när du säljer det trycker in på det beslut? Nej, det var skönt såklart, men samtidigt är han aldrig klar. Frölunda är ett bra lag. Det var bara kriga hela vägen ut. Du, plattis säger.